Vad säger du Anton, tycker du det här är dålig ergonomi? Vad är det som är så viktigt med ergonomi då? Säg bara som det är, du har fått det som uppgift från Södermöreskolan att du ska kolla upp vilken typ av ergonomi vi har på vår arbetsplats. Och nu gnäller du över att du har ont i ryggen. Seger, vad tycker du om ergonomin här på Kallskänka? Jag är redan förstörd för livet. Ja. Kimme, vad tycker du om ergonomin på Kallskänka? Jag är redan förstörd. Är det någon som tycker något bra om Kallskänka? En bra chef, Martin. En bra chef. Martin och Rickard.